till Så ska det låta och vår öppenhjärtige överjordiske programledare Peter Harrison. Han ska roa oss i afton tillsammans med Lena Philipsson, showartisten och popstjärnan som vi älskar så att det gör ont. Jonas Gardell, smärtsamt skicklig författare och showman i humorns tjänst. Martin Stenmark, rocksångare och krogshoware som slog igenom i Så ska det låta. Och så Robert Gustafsson, västgötsk humorist som får skratten att hagla på privatteatrar och i kranskommuner. Och så männen som leder trupperna, Robert Wells och Anders Berglund. Och till höger om mig har vi vårt stiliga armband som hålls hårt i handen av Johan Lundqvist. Där fastnade jag. Men jag ska inte göra det. Jag ska vända mig mot Roberts lag, tänkte jag till att börja med. Jaha, ja. Har du fått delirium, du? Ja, ni som inte fattade detta får gå och slå upp i skivsamlingen. Så är det. Välkomna ska ni vara. Och du som sitter mellan två stycken Elvis-experter där, eller vad säger de om det? Har du tränat upp dig på Elvis-låtar? Jajamensan, hela repertoaren. Då hoppas jag vi får höra det! Ja. Nu åker vi! Ja! Det är så skönt när man hör det där rapp, så här, för då är man igång. Nu är det 6 siffror och 2 bomord. Och... Anders, ja. Det är dags att ta några röda. Ta en siffra. 3. Ja. Va? 3. 3. Ja. Kommer, det kommer, det kommer. Men när, det är en annan fråga. Oh boy. Oh boy. Vilka vackra väder. Solen skiner idag. Oh boy. Inga tunga kläder. Ligga och dra och lämna i den och häng mig mig ut. För sommaren kommer, nu är vintern slut. Oh boy, hör på fåglarsången. De sjunger så man blir yr. Oh boy, här på trädgårdsgången går vägen till ett äventyr. Tänk nu på att man kan bli så glad av allt ljus, blommor och av gröna blad. Och var med dig och komma hem igen. Och glömda drömmar och till sommaren. Oh boy, vilka glada toner. Det rycker och spricker i mig. Oh boy, oh boy. 1000 miljoner kramar vill jag ge dig. Och tänk att det kan vara så lätt ibland, så enkelt som att sträcka ut en arm och torka kruset från en barnas kind och känna värmen från en sommarvind. Oh boy, oh boy, vilken prick från ovan det är att leva i dag. Oh boy, oh boy, rena gud att ovan är det konstigt att man är glad. Solen skiner och du är här. Och jorden spinner i sin himla svärd. Och faktiskt när man bor på detta vis är jorden nära på ett paradis. Oh boy! Oh boy! Oh boy, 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 boy. Oh boy! Oh boy! Harrison gungar. Oh boy!
boy. Kom in i kärleken, kom in. Gruppram. Ja, men va? Ja, en äkta sidis här. Den kommer från Skåne alltså. Peps Perssons gamla hit. Nu är ni på ett positiv våg här. Vräkstad nu. En siffra till. Vi får inte poäng. Nej, du måste hela. Du ska ha poäng för allting. Nej, då. Då får man inte låta Robert sjunga allt jobb. Bra. Robert har fått poäng. Det har ingen betydelse. I himlen har han fått stjärnor. Ja, ett. Bra. Nummer ett. You boy. Jag kan ju ta en låt. Alltså, jag kan ta en låt. Jo, finns ju med dig. Jag kan ju ta världens längsta låt. Det finns massor med ord i det den. Det får du säkert göra. Utan att de blir jag lägger till den till värsta man. Förlåt. Jo, jag heter inte Axel Öhman, jag är ingen sjöman, för jag heter bara Jonsson i Bonsson och barnfödd i Österbläckefärn i Byggeboer, Lycketorpa, Boda har jag gott och loda, det var goda dagar och blåste medvind, men Edvin, min far, han blev tvär och han sa så här, säg något riktigt. Nej, hon köper gärna skiten från helvete, men jag vill sparka vägar ut. Kalenda kanske ni då kan begripa att jag blev ledsen och började lipa, men det var inte värt att tolka tåret, värt att hoppa upp och ned den närmsta båt och sa förlåt, jag är barnfödd i Österbläckefärn i Bygger på. Jag fick hyra, jag fick stå och styra, jag fick skrubba däck och slita som en myra. I fyra års tid, jag som ett bi fick jag ligga i. Men då sa jag att fy, jag är ju myteri. Men då sa de andra någonting att de också är myteri. Och så, men sen i skeppan var svåraste stöten. Jag hoppade mitt skepps och slog han på nöten. Han bara stod och koksade, jag har lärt mig boxa. Jag den nobel art of self-defense. Så det känns, gick nog ut klubben Österbläckefärn i Bygger på. I Lycke Torpa Boda, må ni tro. Det var ett jo där, vad var joet? Den började du. Du lärde sin boxas där. Du hörde ja, det. Då. Ja. Ove Törnqvist. Jag fick ingen kom. Är du förvånad? Ja, jag har hört talas om mycket. Kompless, det var det här. Jag tror inte att man får vila nu efter den här uppträden. Nej, nej. Utan det är bara att gå vidare. Okej, då tar jag. Hur många röda är det? Två. Två. Fem. Nummer fem. En. Oh. Men nu du. Alltså kan man ha en kul en natt. Nej, inte det. Jag kör där. Jag har alla förslag. De är så bra. De är så en. Bra. En. Jag hade ju en. Ja. Jag är en gammal fiskargubbe sitter och lappar ner. Jag har sån reumatism i ryggen och ont i ena knä. Nu är jag både trött och tung och blicken min den är slö. Men jag har också varit ung och trots att storm och sjö. Den gamla vackraste lilla ungen som någonsin funnits på solrosfrö. Ja, hon var min hon och hon var blåögd. Ja, hon var fager, ja nästan skön. Vi pojkar vår och så vilda då, för si alla ville vi henne få. Vi slogs och trätt och vi sjöng och trätt och, men jag fick njuta kärlekens lön. När vi legat till havs och fiskat en 14 dagar i ett enda sträck och vände hemåt när vinden friskat och fisken packat din underdäck. Och månens sken och den stilla sken som den bara kan ut i Bohuslän. Då var det kärlek, då var det dans och hon var så med. Ja, jag tror i alla fall det. Ja. Det är de äldsta fiskargubbar jag har sett. Men nu är det bara röda kvar. Ja, men det är två röda.
Aj. Tänkte inte på det. Vad jobbigt det blev nu. Det är spart de röda, vet du. Ja. Mm. Jag tycker... Skjut bara. Ska jag? Ja. Ja. Nej. Två. Nummer två! Nej! Där kom den. Där kom. Ja, det är inte saken enklare. Nej, verkligen inte. Jo, där kom. Jo, ja. Nu, ja. Kör. Där, på lätt. Nej, kan det vara. Jo, ja, nej, det var inte så. Kör bara. Visst kan det det? Jo, där kommer det en gosse. Med inte sånt här rattlatslats. Morgonen så har han bosse. Och han råper sig att dansa jazz. Men det är kallt om midjan. Mycket bra. Mamma lilla, vakna nu för nu blir det poäng. Jajamensan. Nu är vi på banan med det blå laget här. Nu kommer en följdfråga. Det är jazzgossen alltså. Jazzgossen. Carl Gerhard. Carl Gerhard sjöng den. Carl Kjellgren spelade en dansbandsmusiker i Colin Nutleys film Blackjack. Ja. Men vad spelade han i orkestern? Vem? Vad sa han? Mm-hmm, spelade vem? Carl Kjellgren. Han spelade trummis. Just yes! Det. Sådär ja! Nu vill jag se Roberts lag få lite poäng också. Varsågoda. Siffra. Ja. Ska jag välja? Gör det. Då tar jag nummer fyra. Nummer fyra. I'm. Ja, måste vara I'm. Det är två. Ja, visst. Ja, vi tar det. Visst. Det är nog den låten. Nej, jag tror inte. Men... I am sailing, I am sailing home again, cross the sea, I am sailing, stormy waters, to be near. Jag hugger in på nummer ett. Underbart, nummer ett. Jojo. Vi fick bara sjunga på jorden. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh.
the fandom and the things that lie as time goes by. O Ingrid, vem man då grått och hämt mot han fri bodat i vitropika baj. I baren spelar pianisten as time goes by. Fint. Ja, härligt. Vi kom vidare. Ja. Ja, så är det. Pianist, ja visst. Fem. Nummer fem. Nej, yes. You might say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Ta från början. Jag kan inte texten. Ja, men vi tar den. Förlåt. You might say I'm a dreamer. Tack så mycket, herr Gardell. Det var ju naturligtvis Imagine. Titta här nu, va? Nu kommer en bonusfråga här. John Lennon skrev Imagine. John Sebastian ledde en amerikansk popgrupp som hade en hit med bland annat Summer in the City. Vad hette den gruppen? Det där är Berglunds stadion. Det där, det, han är för liten. Inte en gång. Nej, det kan inte jag. Jag kan inte. Kan inte du det? Räck upp han. Jag tror att det är... Sam Cooke. Searchers? Nej, ingen aning. Tyvärr. Ska vi se om Anders kommer ihåg det? Loving Spoonful. Yes! The Loving Spoonful. Och det här, mina kära vänner, betyder att Anders Lahr drar ifrån med tre poäng mot ett. Jag förstår jublet, för nu kommer det som alla väntar på varje fredag. Släng kaffet, håll öronen öppna, nu ska jag recitera. Vid eventuell förståelse vad jag läser så spelar Roberts lag lite yes och Anders lag lite mindre. Ja, något sprödare ton där. Först är det en svensk text som är översatt till engelska. I give you the plaything car that's in my possession and get a screw with corrosion back. A plaything car for a screw with corrosion... Ska det sjungas? Ska det sjungas? Ja, tack. Det är sångprogram där. Okej, vänta. Det var något lyrikprogram det här. Ja, okej, okay, det tar vi långt. Jag kan... Jag förstår att man tänker poesi när man hör mig. Okej. Okay. Ja, men det... Ska vi byta? Ska vi byta? Skruv mot alla grejer. Ska vi byta? Vad blir för det? Det är en rysk folk som det är. Rysk, ja. Ska vi byta? Ska vi byta grejer? Ska vi byta grejer med varandra? En leksaksbil mot en rostig skruv. En rostig skruv mot en leksaksbil. En cykelsteg mot en cykel. Pum! Nej, du ska se till mig. En cykelpump mot syna skinn.
En symaskin mot en leksaksbil. En leksaksbil mot Jonas D. Jonas D mot Robert V. Robert V mot Lena P. Lena P mot Anders B. Anders B mot Robert G. Robert G mot... Peter! Åh, ska vi byta? Ska vi byta grejer? Ska vi byta grejer med varann? En gång till! Ja, ska vi byta? Ska vi byta grejer? Ska vi byta grejer med varann? Ja, det var... Ja då! Aj! Och ett stort... Stort förlåt till Hasse Alfredsson. Ja, förlåt vad det kommer. Men nu kommer förlåt. Två poäng här. Ja. Ja. Det här gick inget bra. Ja, jag känner det också. Ja. Nu kommer alltså den andra recitationen. Det är en svensk text. Det är egentligen alltså en engelsk text som är nu på svenska. Du är utsökt, så hygglo. Jag tänker skvallra för globen att du är gruva, gruva, gruva! Jag bet på mina hornplattor på fingrarna och jag rullar tummarna. Jag är riktigt skakis. Men det är verkligen finemangs! Jag väntar på att få höra en ton. Här väntar jag spännande. Där kom plinget. Det måste vara den. Det är tummar och mine, mine, mine. Gruva, gruva, gruva. En intelligent pojke där. Eller hur? Eller hur? Ett, två, tre. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drives a man insane. You broke my will. Oh, what a thrill now. Ja, det var en nagelbitare, om jag säger så. Ja, jag vet. Det blir två poäng till här, vet du. Alltså... Roberts lag har ett poäng! Ja, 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 ja! Och Anders lag har sju poäng! Kommer introt. Introt kommer här när ni tror att ni kan. Den låt som grabbarna i bandet spelar reser upp. Det blir tyst. Då börjar ni sjunga som de små gosskörsdeltagaren är, utom en. Hon är med i flickkör. Pojkar, varsågoda. Åh! Den får upp. Kom igen! Ja, det är rätt. Du tänker rätt. Kom igen. Du tänker. Oh, nej. Jo. Jo. Ja. Det är rätt. Ja. Det är rätt. Det måste vara det. No woman no cry. No woman no cry. No woman no cry. In the government yard in Trenchtown, Abba serving the hypocrites, mingling with the good people, women, yeah, good friends we have, good friends we lost. Can't forget your past.
crying. Little darling, don't shed no tears. No, no woman, no cry. Say, say, everything's gonna be alright. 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 Oh, woman, no cries. Your love is my love. No woman, no woman, no cry. Amen. Oh, man. Oh, man. Oh, man. Jag kunde inte... A chain of all the stars couldn't hold us. Ungkarens favoritreggae. Bob Marley, no woman, no cry. Det har visst. Det är slutligt. Det är helt svettigt. Det finns två kvar. Två kvar. Varsågoda. Tapp, tapp, tapp. Vänta lite. Ja, kungen är över alla här under trädens gröna höjd. Jag har nått upp till högsta topp, men ännu jag är nöjd. Jag vill bli en man, en människa, och kunna allt jag kan. Jag vill inte längre apa mig, jag vill bara vara en man. För okej då, jag vill vara som dubba-dubba, låt mig gå som du, se ut som du, du. Det vill jag du, dubba-dubba, ett djur som jag. Dubba-dubba, lär dem dig, du är en människa. Kom igen, kom igen, dubba, kom igen. Okej, nu är det dags för din del av avtalet, grabbe. Kan du säga mig hur man gör upp eld? Eld, så det är vad den rackaren vill. Här krävs både list och styrka. Lita på mig, jag är både list och stark. Ska vi se om han kommer in den här jävla andra versen igen. Försök inte lura mig, gosse. Jag har inga konster tå. Att känna till hur eld blir till i mina drömmars må. Din hemlighet vill jag veta, och se hur det går till. För då blir jag visst en man till sist, och det är vad jag vill. För jubbidu, ja, jag vill vara som du. Jubbidubbidubba, jag vill gå som du, se ut som du. Och din ballon, den dumma djungelbjörnen. Och en vildjakt utbröt i djungeln. Det är ballonbjörn. Jag kunde någonting. Ja! En poäng. En poäng. Och jag observerade upp hela skiten. Jag ber att få överlämna ett poäng. Ja! Är ni beredda? Är ni beredda? Då är vi beredda. Det måste vara det. Ja, det är fint. Jag är redo på er. Vi kör ihop. Wildly. You make my heart sing. You make everything. So come on, move it. Wildly.
Jajamensan! Wild the man, thing! The man, the man, the man. Det var en gammal hit med The Troggs. Sådär, ja! Robert Slott kommer! De kommer! Det är två röda nu och det är nio blåa! Nu, mina härliga vänner, är det dags för bildfrågan. Som är både lättare och svårare nu för tiden. Den är, det är sex bilder. Oj. Så det ena laget som får börja, det är Roberts lag förresten, som får börja har jag bestämt. Tack. De får ta två bilder. Och sen försvinner de. Då är det fyra kvar. Då får ni ta några två bilder utav dem. Så håller vi på så här. Det är så kul så. Här kommer bilder. Och där börjar Roberts lag att fundera på två bilder. Vad är byrån? Jag tänker att ha en man i byrån. Känner du ensam syster? Men annars kan jag krama dig. Hur då nu? Tre och femma. Det är en kvinna och man? Ja. Vad läskigt. Nu förstår jag vad du menar. Okay. Och vi kan pröva den om du vill, ja. Men det, jag tycker den första bättre. Vi kan pröva den. Vilka? Tre och femma. Tre och femma. Ett ganska litet golv. Här står vi du och jag i trängsel och rök. Och snart är klockan 12. I huvudet går det runt. I ett sus utav ljus. Det kallas diskotek. Man rör sig lite grann på två meters håll. Det är en konstig lek. Man hittar knapparna. Stanna till vad jag vill. Jag vill krama dig. Ja, jag vill. Varför måste det vara så här? Varför är det så här? När jag bara vill krama dig. Svara mig. Står vi som ett tåg och studsar upp på det. Man ser ingenting. Och i musikens mån försöker jag få fram en gång till vad jag vill. Krama dig. Ja, jag vill. Hålla i dig och krama dig. Jag vill hålla i dig. Varför måste det vara så här? Varför är det så här? När jag bara vill krama dig. Svara mig. Jag vill krama dig. Ja, jag vill. Åh, nu fick vi. Vi fick poäng. Äntligen poäng! Ha! Mycket bra! Mycket bra! Om man nu godkänner det. Det är inte utan, det är inte utan att man vill krama er när ni gör så där. Hon ser inte helt oäven ut och så här, säger nej. Det blir poäng då. Hon studsar. Så där ja! Det blå laget har funderat lite. Nu kör vi. Ett och två. Ja. Ett och två? Ja. Ett och två. Ett och Vad är det för tonart? I'm just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No, you is even. Ja, det räcker. To celebrate. Tack så hjärtinnerligt för det. Då går du över till den röda. Kan du spela den? Nej, jag kan inte sticka där på den. Ja.
kan höra dina steg, fast jag vet att du har gått din väg. Och det känns som igår, fast jag vet att det var länge sedan nästan. Jag har inga vänner kvar, fast jag vet att den som sparan har, de försvann den dagen du gick och kommer aldrig mer igen. Om någon undrar om de flaskor som någon har druckit upp, så tillhör faktiskt dem. Någon som kommer hit till mig om natten. Jag lever mest på bröd och vatten. Lite refräng fast jag spis på dem. Jag lever inte i fantasi. Jag skaffar mig ett annat liv i ett rum. Jag lever i delirium. En mycket bättre verklighet. Ja, jag var ingen annan med i mitt rum. Jag lever i delirium. Ja, ja. Ja. Han ger sig på. Ja, så delirium, ja visst. Men vad gör Larsson i det hela? Det är den här killen, vet, jag kan höra dina steg. Det var Larsson som... Är Larsson kanske inte... är det Uffe Larsson, man vet inte. Hasar utanför dörren. Larsson ut och hasar. Jajamän. Han gick sin väg. Ja. Nu tror ni, underbara människor, att det är slut. Nej då, mera bilder. Så där ja. Anders Lag, varsågod. Men vilket är det? Det kan vara gubben och bollen. Ja, ja, ja. Ja, ja. Kör den. Vilka tar ni då? Men det, ja, men jag snälla, ska ta. Ja, men vad ska vi göra för bilder? Ja, men det är 304. 304. Det kommer tillbaka till honom. 304. Ja. Först tar de låten och sen ska han pressa in de här bilderna. Jag skulle gå tvärtom, tänkte jag. Men inte det är du som det där du. Ja, det går nog. Är det jag? Men god kväll på tandborste ska ni. Ja, okej. Vad sa vi då? 304. 304. Ja, vet inte jag. Som en gummiboll kommer jag tillbaka till dig. Som en boll kommer jag tillbaka till dig. Hej, hej, hej. Jag är en gummiboll och du bollar med mig som du vill. Som en gummiboll raring, det är vad du gjort mig till. Ja. Borde säga nej när jag vet du närar mig. Men som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag har flytt från dig. Jag har till och med gjort slut. Men så ber du mig och så blir allt som förut. Att som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll. Det är så bra, ja. Upp, tycker jag. Nu kommer det mest spännande av alltihopa här. Bollen, ja. Ja, det bollen där. Det med, ja. Och så är det jag bredvid där. Mig. Det är ju likt det. Ja, det var likt. Ja, du får lägga på 30 år. Men... det ska vara nu, eller? Får det vara? Jag tänkte så här. Den dialekt som används som en gummi, bara gomm. Det är manomi. Han har ingen gomm där. Så det... Nej, det är stort. Stort av blomman. Förlåt, fortsätt. Nej, vi kan bara hitta på. Ja. Vi funderar på tvåan och sexan blir det då. Jaha. Spännande. Och där, ta den va. Blå, blå himl känns så i natten. Blå, blå himlar och hav. Blå, blå nätter i natten. Jag trivs bäst med snitt.
som gäst. Bra. Ja, nu är ju det där mört. Ja, i havet. Och det är en insjöfisk. Alltså. Ja, men ni får på hela fall. Och var du snäll. Mm. Söt, han kommer ju nacka mig sen. Jag har aldrig gjort det hittills. Det ska bli nöje att göra det med någon. Gång, gång, gång. Så suddar ut det. Det är de tar bort det. Det är det de gör på bilden med den personen. Eller hur? Eller hur? Jag är inte en penna i alla fall. Nej, det är ett suddigång. Nej, det är det. Eller hur? Så tror du han blir förbannad? Nej. Nej då. Ja, men du kör. Okej. Okay. Nu tar du... Nej, det känns... om jag vill säga... You never close your eyes anymore when I kiss your lips. And there's no tenderness in the kiss. I think you're trying hard not to show it, baby. But baby... Baby, I know it. You lost that loving feeling. Oh, that loving feeling. You lost that loving feeling. Now it's gone, gone, gone. Oh. Okay, I'll fortsätta lite. Now there's no welcome look in your eyes when I reach for you. And you're starting to criticize every little thing that I do. Okay. You're trying hard not to show it, baby. But baby, nej, men det är, jag vet, kolla nu. Ni vaktar mig om jag sätter mig i mitten. Men för sakens skull. Ja. Ice hör du där, men alltså, gone, det försvinner. Ja, men det... Sudda är bort. Ja. Sudda, sudda, sudda bort. Ja. Din sura min tänkte jag på, men så blir det gone, gone, gone. Ja, men det är samma på engelska, det blir det. Sudda, gone. Ja, gone, ja. Precis, ja, det är ungefär. Det är sådär, jag är ute och suddar, I'm gone. Ja. Så där ja. Här är han. Här är han. 12 blåa poäng. 5 röda. Kom igen nu. Nu peppas det upp här i det röda laget. Ja, ja, ja. Men nu är det 5 siffror. Två bomord och Roberts lag för att börja. Får jag ta en siffra? Mm. Då tar jag nummer 4. Ja, det är en trevlig sak. Mm. Nummer 4. Ja, ska vi... Ja, ska vi ta... Ja, visst. Okej. Vad en man kan vara härlig och så plötsligt så besvärligt, ärligt sagt förfärligt, ja ni vet. Lite trassel, lest i prassel, snick och snack och tisseltassel. Och så trist, man önskar att man var i ensamhet. Tänkte att ha en man i byrån i en ask bland andra grejer. Och när hästen var lust så plockade du fram din ask. En man i byrån i en liten ask bland andra grejer. Och när äldre får lust så plockar du fram din ask.
Känner du dig ens? Oj, titta. Oj, du kan! Känner du dig ensam, syster? Lite kyrsjuk eller dyster? Har du alltid asken att ta till? Oh. Sen har du kul tills det blir tråkigt. Blir det obekvämt och bråkigt, stoppar du bara ner din ask i lådan när du vill. Tänk dig att ha en man i byrå i en ask. Bland andra grejer råder en stefolos, så plockar du fram i ask. Och du kan ha en man i byrå i en liten ask. Bland andra grejer råder en stefolos, så plockar du fram i ask. Ja, mycket intressant. Jag har alltid undrat vad det där asken innehåller. Nu höll jag nästan på att få reda på det. Det är perfekt stereo. Väldigt. Du hörde mellan där. Jättebra stereo. Underbart, underbart. Ja visst. Nej, ja, varsågoda. Fortsätt. Ja, för Jonas fråga. Okej. Jag är mer intresserad av ettan, tvåan för att se vad det är. Vilken vill du ha av dem? Då tar ettan då. Nummer ett. Ja. Nej, men det är det. Ja, det måste vara det. Då travlar jag on. Är det vi? Ja. Kör du. Nej, du lägger. Ja, men gammal är gården. Jo, men. Ja, tar du. Han sitter bara där för syns skull. Kör nu. Tvåan är nog säker, men jag har varit den här gången. Har inte det? Jo. Tvåan. Jag håller också det. Jag så tar på mig. Det jag har alltid. Ja, två. Nummer två. Se mig, hör mig, min mig. Hur går den då? Jag vill fortsätta lite någon text bara. Se mig för här är jag. Se mig och håll mig nära. Mig för här är jag. Se mig för här. Nej, håll mig nära. Mig nära. Se mig för här är jag. Min enda längtan här och nu. Älska mig för den jag är. Fem mig. Så det är helt klart. Tack Lena. Det var sjukt. Ni tog om en sak. Men nu mig går på i ullstrumpa. Martin, du har någon teori där? Jag har ingen teori, men jag siktar alltid i mitten om det är åt Anders. Ja, ta den då. Ja. Vi tar mitten där, trean. Då får vi se om det, hur det går. Nummer tre. Yeah. Oh. Nej. Så det brukar låta. Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Sjunga din ungdom i grönska, öarnas sak är du. Av städer jag känner i världen, sött och sant. Ja, det är det jag alltid har sagt. Att om man skulle platta ut mig så kommer jag vara väldigt lik Lasse Berghagen. Det är en sak som jag bara... Det blir en poäng här. Nu kommer följdfrågan. Följdfrågan, bonusfråga. Stockholm i mitt hjärta. Vilken kroppsdel stöter du först på i sången Du är den ende? Sjung gärna så kommer vi fram. Du är den ende som hemligen ser mig. Din röst, dina ögon, din hjärta.
Är det ögon då? Din mun, dina ögon. Din mun, dina ögon. Eller? Vad sa du? Är det verkligen redan där? Hemligen ser det. Mun. Låt dem sjunga. Ja, då får jag. Mm. Ja, visst är det mun? Nej. Det är redan klart. Alltså. Var det det? Eller vad var det? Robert och jag har fixat den här för länge sedan. Ja. Nu ska ni få chansen igen och knapra in här. Varsågoda. Trodde för ett ögonblick att det bara skulle komma upp ett. Ja, jag skulle säga ett. Varför inte? Okej, så ett. Okej. Okay. Men ett! Yeah. Absolut inte. Kände så. Ja. Så ska man göra något bra ska man ta röd direkt. Ja, just. Tack. Det är en gammal taktik som jag brukar använda mig av. Jag får aldrig vara med och tävla. Ja. Ta honom på kjol. Kjol. Ja, nej, men det behöver inte. Du behöver inte ta honom. Så ta honom. Ja, jag kan ta honom. Ja, vi bra. Kör väl. Ja, men då så. Jag tar honom. Ja. Det är klart att jag skulle... Jag fixar en låt på kjol. Nej, men jag... Fyra. Nej. Nej. Fyra. Han är lagledare, okej. Nej! Det var ju det jag sa. Okej. Tillbaka. Nej, okej. Okay. Nu tar vi fem då. Fem. Nu tar vi fem här. Should I bring him down? Aquarius. Nej, I don't know how to love him. Nej, I don't know how to love him. Jag sa det. Ja. I don't know how to love him. How to do, how to move. He's just a man, and I've had so many men before, and many ways. He's just one more. Should I bring him down? Should I scream and shout? Should I speak on love that I had and I never thought I'd come to this? What's it all about? Yet he's cast me so. Ja, visst. I don't know how to love him. Ur Jesus Christ Superstar. Det blir poäng. Ja. Yeah. Vi knappar in. Just det. I don't know how to love him. Knowles. Efternamnet på en av dagens stora kvinnliga popstjärnor. Vilket är hennes artistnamn. Ah. Jo, men säg. Nej, inte. Jo, absolut. Är det? Absolut. Vi chansar lite på Beyoncé. Rätt. Ja. Beyoncé Knowles. Yeah. Ja. Sådär ja. 9 poäng. Men tyvärr, 9 poäng räcker inte. Är det slut? Ja, det är slut. Ni har 9 poäng. Men titta här. Anders Lag vinner med 12. Om ni funderar på segerlåten där, så säger jag bara tack för i afton. Vi ses på fredag. Godnatt lilla mamma, jag hör av mig imorgon. Tack för oss. Varsågod, här. Cuando de la cuando la música les sentará. Hey, mi hermano.
'cause he ain't gonna rock tonight. Okay. He sweeps the fog. I think it's out for Beethoven. He loves the way Pacino lays out a tune, and Bert is always screaming from the room. 'Cause quando della quando la musica si si senderà. Till the break of light, and the orchestra was playing all Chuck Berry's greatest tunes, and the singers in the chorus singing all the singing blues, and as the night was over, everybody was just one, and the people on the street were running into yearning, so just to hear the opera singing, sing a rock and roll so pure. But I thought I saw the nail there, and I wasn't really sure, but it's all right, it's all right. Let's go.